Nu fortsätter vi med den här serien med att leva utanför samhället då. Och detta är del 3. Och vi kommer fortsätta nu med lite mer praktiska tips där. Man får ju fråga sig själv då liksom. Vill man leva utanför samhället, systemet då som vi har pratat om tidigare då? Så att jag kommer inte gå in på det så jättemycket då va. Men så är det saker att tänka på där. Vill man leva där själv? Var en ensling, alltså man eremit. Vad är det för liv liksom? Jag tror knappast inte det va? Och är det så att du lever i ett förhållande idag med kanske träffat den rätta resten av ditt liv om du har tur? Har ni pratat om det? Är ni samspelta och så vidare va? Jag tänker det är viktigt där nämligen också att det är ju inte roligt heller. Jag menar, bli en eremit och sitta där och läsa massa böcker och bara och massa kunskap eller erfarenhet och du kan inte dela med dig. Alltså det är ju inget liv heller egentligen va. Sen finns det ju människor som väljer den banan och liksom vill vara själva då. Och så att det är helt okej. Då tänkte jag så här. Ni kan göra utmaningar, ni kan testa er själva. Känna att man börjar leva livet, att man till exempel tältar. Tältar mitt i vintern till exempel i Sverige. Testa er. Förbered lite innan då givetvis då, men testa er hela tiden. Och känns det bra att ni börjar känna så att ja, men nu lever jag. Då är ni på rätt väg, kan jag garantera. Rent praktiskt nu då, om ni nu säger nu att ni tar steget då att nej, jag vill lämna det här systemet och samhället sådär. Man har tagit upp den tidigare delarna här också att det är väldigt svårt då för att äger du markbit eller om du ja, egen husvagn eller en bil eller husbil om det kan vara. Så det är alltid systemet är ju på det hela tiden. Det är alltid någonting du ska betala. Betala inte det så du märkt då liksom. Ett knep som jag har där, det är om du hittar någon som äger mark. Och du frågar, får jag arrendera den här marken då? Det blir inte jättestort. Nu pratar vi inte om hektar här, utan vi kanske pratar om några hundra kvadratmeter bara så du kan odla och allting där, ställa en husvagn där, helst kanske då som ligger lite offside, alltså vid sidan av då så att du får vara i fred också då va. Det är ett bra knep för att på ett arrendeavtal kan du skriva in ett visst antal år och då har du ju möjlighet där liksom att kunna bygga upp någonting där. Och exempelvis här återigen och du kan använda en husvagn då som du ställer där. Man sa tidigare avsnitt att helst är vi inte isolerade då. Du kanske då får kontakt med den här. Oftast är det ju alltså bönder då som har en massa mark då som arrenderar ut. Och så får ni en connection där. Och då kommer jag in på det här också. Det här att det är viktigt det här att man bygger upp ett kontaktnät. För det finns väldigt mycket människor där ute som bara är imponerade om ni skulle arrendera och bo där. Då slipper ni ju hela den kostnaden och sådär. Då får man ju, kommer man ju lite mer utanför systemet då, som här i Sverige då. Så att det är det jag rekommenderar. Bygg upp dina kontakter. Kom i kontakt med jämlika. Och det är inte så att ni innebär att ni ska leva i ett kollektiv. Och det är inget fel i kollektiv nu. Men ni kan ju samarbeta, hjälpas åt, komma med tips och idéer och sådär. Vi har ju något fantastiskt verktyg nu som heter internet. Och nu har vi till och med det alltså i vår telefon liksom. Du kan ladda din mobiltelefon med en liten solcell nu i princip idag. Alltså du kan kommunicera med omvärlden. Du kan till och med göra videos, lägga ut som jag gör då. Fast jag sitter ju i stationär dator här, men det kör komma till. Det finns inga begränsningar på det sättet. Men testa det fram på olika sätt. Det som känns rätt. Ja, jag fick ju lite mejl här också då liksom. Ja, vadå? Odla potatis och morötter och sånt där som går att lagra, kolrötter som jag sa ju vid tidigare avsnitt här va. Vad ska jag lagra det då? Det finns hur mycket information som helst på internet. Du kan gräva en grop, lägga ner rotfrukterna där och täcka över. Så ligger de där helt stabilt hela vintern. Så att det finns kunskap, det finns information där ute på internet för er som känner att ni vill gå vidare då va. Så att jag vill bara göra en kortis här igen då, det här med praktisk prepping. Om man nu vill leva utanför systemet. Som sagt, sa i tidigare avsnitt att det är jättesvårt.
Men det går, det går. Jag tänkte nu i nästa avsnitt här så ska jag ta upp något som heter Skönheten och odjuret som jag har döpt till. Så kommer ni kanske förstå en liten del där också. Tack!